Jag måste börja, Henrik Schneider, med att säga grattis, för i onsdags kom ju första bortasegern mot Malmö. Hur känns det? Känns bra. Det var på tiden att vi fick poäng på en bortamatch. Vi har faktiskt gjort det bra stundtals en del matcher, men nu fick vi också vinna och det känns riktigt skönt. Ja, för vad jag förstår så var det en väldigt fartfylld och rolig match för de som var där och tittade. Ja, det var det väl. Vi spelar ju normalt med högt tempo och så, men Malmö ville också vara med och spela på den nivån igår, och då blev många bollinnehav och mycket mål, så att anfallsmässigt så var det nog valuta för entrépengen. Nu står vi här i en tom arena med massor med tomma bänkar bakom oss. På måndag är det hemmamatch igen, en gratismatch för publiken, och då hoppas vi att arenan är fylld. Vad kan ni erbjuda dem på måndag? Ja, det är två bra lag som möts, och jag tycker som sagt att vi har spelat väldigt bra och fartfylld handboll, och vi ska bjuda på oss själva extra mycket nu när vi vet att det blir mycket folk, och hoppas att underhållningsvärdet blir högt. Och kan vi dessutom få lite stämning här i den här hallen, så blir det nog en bra sportupplevelse. Ja, för nu var det ju så att Ystad som ni möter på måndag gjorde ju en jättebra match också och vann stort över Hammarby, så att det vill ju till att publiken är med här och lyfter er. Ja, men jag tror att vi kan göra det tillsammans, och Ystad är ett bra lag. De har många bra spelare, och de har fått behålla spelare över tid, och kontinuitet betyder framgång normalt sett, och så har de fått en riktigt bra målvakt i år, och Fredrik Olander där, så att det är ett topplag som jag ser det. Och vi i IFK Skövde har också många spelare som är på gång ordentligt och som visar framfötterna i Malmö i onsdags, så att blir full fart här bland publiken, så lovar ni full fart på arenan. Det kan vi lova då. Lycka till. Tack.